Du kan spela I hard with your string shot. That's how I roll. Maybe man, att Fríði går charger. Oh, hey, charger. You have been charged with Kom! first degree murder. Sticky bastards. Here a magnum, vi tar inte. Hey, det Är magnum gratis. Esbern, magnum. Jag håller väck nu. Okej, fuck it. Att bli rädd nota mig. Det har en slumare. Han är så här inne. Nej, jag ser Björn, han dör hoppare. Nej, bara inte. Att han får täcka. Åh, jösses. Nope. Oh, hey! Kan du finna så sweet ass? Ah, shit. Skit, rätt, alla det kan du skilla det. Att han vill kunna att han vill kunna. Det tätter. Så det är rätt. Jag jockey här. One charger. Typiskt. You have been charged with that. Så chatter, så bara free backer liksom i så. Ja. Let's go, people. Kom nu, skott dig kon. Kom nu. Too fast. Åh, jag sa inte det. Au, hur brände. Nej, vi bränner också. Okay. So First date där bara. Oh! now you say first date. We're in a mörskföljt. Let me heal you up. Tack. Watch where you're shooting! Nej. Gang wish you också nu. Oh shit, här Yes, jag vill använda ner. Går ända vill last fram och sista mistake. Åh, det så ligger ner. Charge. Hold up, that Hon was pissed för väck! Helvete! Det är charger. Vad? Det är container nu. Tack. Helvete, i her back! Jag näckar en shotgun. Ja, nu shotgun. Inte för ett bitch nu. Så kan jag Hälsar köra den. Så kommer man ner och kör den grund upp. Det gör bäst så. Ja, det är Det grejt. failar det. Nej! Jag spär dit! Yeah! Oj, shit. Símun! Ska jag drotta? Vänta bara renna. Au. Pissed. Gud var det så liksom comic där bara skulle få switch i en bate. Det var awesome. jockey! Kan man play det? Där! Kom här då. Men vad? It hurts! Jag smakar bara till den vi får framme. Jag vet, kan inte! Jag vill inte sagt every session with a string shot if you know what I mean. Or like, what? Jag skott att in. Jag skjuter dig! Inte ränna fram. Bara inte ränna fram. Ja, här det är i Símun, okej. Att jag får hämta det sådana. Yeah. Francis, you should heal up. Over here. Yeah. Francis, Nej, you it's just should heal up, bro. With the bros, right? Yeah, gam up to is this? the redneck shit. Han är inte redneck, han är en blockare. Nej. Jo, han är stupid. Yeah, gammal. Han är tyst, det är en kjolsak. Det finns ju så kämpe. Det verkar förhindrat. Han är från Europe. Ja, vet du det? Han är inte ner för Europa. Stupid fuck. Det är ju inte nivån för Europa.
Den kommer så bæsvinner av det. Gott. Han står uppe här. Watching your ass. Han brejser vetjen så står bara Sup. Oh, what? Hey! Så shit i bein. Så då. Jag snackar bilen, okej? Det vilka första? Oh shit! Shit! Hey, shit. Låt mig se det på hämta vatten. Det är inte glädje för att döj i Janne. Båtas bilen gör det. Du skadar bilen. Kanske. Död! Got a weapon here. Esbern in front of it! Akron! Hämta kameran nu. Vad är det? Jag lever. Perfection, motherfucker! Jag lever. Jag har alltid stått ut att jag lever. Du kan hoppa ner nu. Jag ska hoppa ner. Tänk att så lever jag med zombie. Kvart här. Reloading. Jag är zombie. Ja, jag hörde det. Reloaded. I'm good. I'm cool. Vänta ganska fria, men Esbern, vänta, jag sätter dig. Det är bara inte. Så bättre för det, Esbern. Alltså för det... Reloading. Ammo here. Jag får lägga hela här för ulta. Molotovs here. Molotov! Yes! Oh god. Just real. Bitches. Kom snipa den där nere. Fuck it. Du är så långt framme. Oh shit! Men Esbern sätter det här. Kan jag göra? Jag chillar bara här. Ja, okej. Åh! Fuck är det? Weapons here. Vänta. Åh, jag rakte upp det. Ja, vad bra. Hunter. Där? Nej, vi har bara sådär. Ja, vad alltså. Ja, yeah. Ja, Splitter. Kom ja. Så att där. Au! Fria mankeloj faktiskt. Ska jag protecta det? Slå mig, kom. Shut up, you Stå vann goddamn ut. bird. Sitter på argen. Därför jag skrek. Stå vann. Oh shit, Esbern, tid åker! Ja, ser ut Kan du skrika så shit? Left for that. Kärla lever. Jag kan skrika in! Okej, illa för det. Okej, Fríði. Jag kan inte styra den. Ja, kärla till du left for that. Ja, så There's one to left for that. Det fattar jag bara. Bestämt. smoker. Reloading. Vi dansar bojare! Vi är här och bara träffas. Where's two? Hold up. Hey. Reloading. Ska jag vota där? Nå, nu kanske kan jag inte vota i 20 minuter. Vad är det? Ja, hej. Jag tyckte det ska vara vota. Fucking hell. Wallbang. Well, bang! Crazy, though! I'm really hurt. Där ja. Han är dig. Väck. Vänta det här. Åh! Yes. Så
Så ett spørsmål. Hva Levi? Ja. Ja, det inte safe. Nej, faktiskt inte. Got a weapon here. Hva tid? Vad Det är bra. Varför känner jag en bomb? Ha? Dude, they're better than us. Yeah. Pipe bomb. Det är först ett liv inte. Yeah. This old body now is gonna die by itself. Yeah. Nice, just the proof for just now. Old habits die. Dude, breathing. I'm bleeding here, bro. It's such onki. Kom. Att du. Kan jag få healing också? That's a Levi. Healing. Healing, hello. Fríði. Vänta, inte att Símun här. Det var. Jag vet över det. Här är en hunter back there. Stay on. Hunter! Reloading! Reloading! Nej, jag hade Det är kört. gott vet nej. Vi måste få det väck från mig. Ja, bäst praktiskt bara. Levi, jag Levi. Ja, exakt. Ett levette, kan runt farmlaser. Kan man där som bud. Pissing around and get in here! Yes, success! No! Jag vet att vi vill träffa mig! Free and butter. Oh, you bastard. Good job, Brian. Good job. Arpa med rave och kommer här och spärräntan fri fräcka med vid transporten. Ja, men nu är de här lutat spanare. Skut ja. Allt, ja. Dejer. Han stämmer. Vill jag teach me upp. Yeah, I did. Men det är så lyckas att slappa av i en safe fast. Lyckas han bara här blöj. Blöj det deja. More like. We have to be getting close. Once we're on the... Unless you're gonna stop eating, we're gonna need a damn big boat to hold all the supplies. So, car first aid. Right there. Nothing to do here. Nothing to see. You saw another. Ska du hela mig eller kvart? Until we're safe. Cool. Där vi... Ja, okej, han säger det själv resten. Yeah. Vi är redan långt så spann... Ja, det var bara sushi. Yeah. Reloading! Pils. Ja, vi har långt. We might need these. No. Jag vill inte äta så törte. Har du pills och det drugs? Grenade! Molotov. Bara molotov till... Jag måste kasta mig väck. Kasta du. Det är DJ eller. Kanske sick of free spells och gott. Oj. Freestyle should go. Det är 20 för mig spann. Free det kan inte gå det. Ammo here. Something the issue sister. Det är enough for nekta this sister. Oh! Right? Rakt det där bara inte. Det är vi? Nope. Så rakt det. Weapons over here. Ammo Det here! är så för dig att inte göra det. We need to power. Det känns. Levi, kom here, bre. Kom here, bre. Bill's here. Bill. Okej, kvar för färg. Ammo here! Är nere. Och vi blir free till han läkare. I Levi är nere. Det är hard. Affärer är nere i målet då. Yeah. Oh shit! Jag går stjärvigt. BSN. Frysen. Okej, jag är inte nere nu. Hur champi? Jag blir bra. Nej, börja. Ammo here! Okej, kvart. Se när. Kachet hittar! Så inte tippa jag kommer knappt. Du är ensam. Okej, jag är här uppe.
Så vi ska ta vara här. Det tar inte mark på ensam. Ja, vi mötas mini. Ja, eller kan mötas Ja, vi mötas mini. För upp här där. Tänker som onki kan räcka upp. Ja, jag brunner ett läge. Ja, nu? Mitt i bara. Mitt i här. Ja. Ja, kom. Careful with these generators, they're gonna attract the horde. Jag sänder inte så. Spurning. Okej, jag startar den nere just nu. Get down. Hello, it was tidigare. Chaos. Vi är först här för er. Son of a bitch! Okej. Då är Satt upp bant här. Okej, drotta. Lägga elda. För nu jag tar Over the done. Man tittar i rätt nu. Värst du så! Är på där ute där. Det där jackar nu. Nej. Worst time ever there. Tank jumper redan mot. Det är Så yes. Kom igen. Får jag säga that is the bill? Got the Esbern! Jag är inte helt av frysten bara knappt det. Best timing ever. Yeah, bite the tank jumper redan mot. Lätt att det jävlar. Wow! Oh! We'll see. Får jag Esbern komma åter? Ja. Ja, jag trodde för ett urspel. Nej. Tälta. Shut nu. Man freaking boomers and slash. Yeah. Det kan över att ha småför. Så. Kan jag inte? Ja, du välkommen, Sliver. Kan jag släppa att ha småför så har vi chans Don't worry, Esbern, jag säger det. Vi lägger Jag det. ska släppa Evelyn vart night är. Nästa Esbern! Yeah, but the heart is with I can heal you. Don't worry, Esbern, you'll be fine. Det hjälper mig. Ja. Den Oh tack shit, mig. här är den. Ah! Knocka ner elten. Jag backar ner en batt. Batter. En trätt. Här är charger. Oh shit! Jag offrade för det. Leif finger. I save your ass! Ja, då kör. Kom åter. Jag är akkurat hela. We gotta raise the bridge. Fire in the hole! Så hur snägt skulle vara livande för man kan sagt fest, ja? Minst två. Säg. Allt. Okej, let's go. Så ökta Porsche! Ska vi ta det så? Jo. Let's go. Okej. High five. High five. High five. Så man älskar det. Okej, Soooe! I love you, Soooe! I will always love you! And you must not gain shit. So... Looks like a... Die shit! Just chillin'. I'm hard. It's stupid. Like a boss. Memory. Die free! Det är så att det störtar. Han offrar sig. Stupid. Free! No, versus, kom. Nej, Tivish versus. Fuck you, ett versus. Custom versus. Jag har pricked first aid ena vers. Shape five bumps. Fríði 2 versus, ja? Ja. Ja, kom versus. Jag är för sångt. Fuck versus. Fuck you! Kategali versus. Two versus soccer är för det. Fui. Kategali du. I'm hard. Minst den. Hard, but I'm hard.
It hard. Fewest friendly fire incidents. Kind of.